Han hade påstått fråga en av gisslan, är det inte skönt att dö på din post? Och då hade hon tydligen blivit väldigt upprörd och teorier har yttrats och det är därför de tror att 20 minuter av bandet inte går att finna någonstans. Det här var de fyra gisslarna som ja, blivit då påstås blivit vänner med Jan Olofsson och Clark Olofsson och sympatiserat med dem. Eller påstås, det de har sagt det själva också. Men de verkar vara lite skygga för pressen, även om de har talat med dem, så var det ingen som för kanske, vad var det, ett år sedan i Expressen ville ingen prata med tidningen angående Stockholmssyndromet eller Norma Tolldramat. Men det är ju på grund av dessa fyra som denna händelse har blivit så stor, eftersom de sympatiserade med den kriminella, han som, ja, Jan Olofsson och Clark Olofsson då, som ja, höll dem gisslan. Och världen tyckte det var konstigt att de ja, försvarade dem. De såg snarare förövarna som de goda istället för polisen. Det var, och vissa har nämnt också att de var rädda för polisen, men de kände sig säkra med förövarna. Hur var denna händelse revolutionerande? Den psykologiska termen Stockholmssyndromet kom först idag, är idag en riktig psykologisk term som psykologer använder sig av. Och det vad heter det? Den går ut på att vad heter det? Att man identifierar sig med förövaren. Och därför ibland blir man kär i en, ibland kan man bara se den som en vän, men man har känslor, starka känslor för förövaren och tror på hen helt enkelt. Och det var första gången man uppmärksammade det. Väl, det, ja, så det var nog därför som denna händelse blev så stor världen över, eftersom man aldrig har varit med om något förut, eftersom man tror ju automatiskt att tjuvar eller förövare är onda människor och man kan inte hitta sympati för dem. Men under de 5 dagarna som dessa fyra gisslan bodde, eller ja, i princip bodde i banken med Janne Olofsson och Clark Olofsson, så lärde de att tycka om dem helt enkelt. Det var också en revolution i hantering av gisslandramat ifrån polisens sida. Då de inte idag skulle, eller ja, polisen har lärt sig från denna erfarenhet kan man säga, då de idag inte skulle gjort saker på samma sätt. Idag skulle de till exempel aldrig låtit Clark Olofsson ha kommit in i banken med hjälp av, eller ja, tack, med, det var ju Jan Olssons krav att han skulle komma in i banken. De lät han komma in i banken. Det skulle de inte gjort idag. Och denna händelse har verkligen det är ett polisen har lärt sig av denna erfarenhet kan man säga helt enkelt, i speciellt hur man hanterar gisslandraman med kommunikation och hur man kommunikationen med förövaren och ja, jag vet inte hur man ska ja, stoppa det så snabbt som möjligt kanske. Som sagt, Stockholmssyndromet idag, det har blivit, det blev ju en stor snackis och det har
blev ju ett ord också, Stockholmssyndromet, som hela världen använder idag. Och till vänster där ser vi en film, Normans torg, som handlar om själva gisslandramat. Men, och till höger så är det en låt, Stockholmssyndrom, av One Direction, som är ett stort världsband som, ja, det symboliserar verkligen att Stockholmssyndromet inte bara är ett begrepp som används i Sverige, utan det är världsligt, kan man säga. Så denna händelsen är en väldigt stor big deal, inte bara i den svenska historien utan även över världen. Så det här är något som verkligen i högsta grad har någonting med Stockholms, och ja, inte bara Stockholms, Sveriges historia att göra, med i alla fall Sveriges moderna historia. Det satte Sverige lite på kartan, kan man säga. Och ja, psykologiskt begrepp ledde det till. Så det var ju viktigt för psykologin och för polisarbetet. Ja, det var allt.